Och vi börjar med ett upprop faktiskt. Så att jag läser upp namnen här ifrån listan och så får ni svara ja då. Vi börjar med Ivko. Ja. Kjolkovic kanske jag ska säga också. Karl Malmbjud. Ja. Ja. Staffan Larsson. Ja. Ja. Och Eva-Lena Israelsson. Ja, säger jag. Lennart Bolin. Inte här. Ann Oskarsson. Ja. Ja. Kenneth Georgsson är inte med. Marcel van Löyn. Ja. Ja. Jeanette Sandström. Ja. Ja. Thomas Sander. Ja. Ja. Marie-Helene Ståhl inte med. Thomas Lind inte med. Per Lublin inte med. Marvin Johansson. Ja. Ja. Thomas Ekstrand inte med. Anna Victor Hjort heller inte med. Cecilia Ahlström. Ja. Ja. Sara Kornholz. Jag är här. Ja. Eva Wahlgren. Ja. Ja. Joel Schäfer. Ja. Ja. Lena Marie Wikström. Ja. Ja. Nina Andersson Junka. Ja. Ja. Torbjörn Johansson. Ja. Ja. Lars Ljung. Ja. Daniel Nilsson inte med. Liselott Hovdegård inte med. Jenny Engstrand inte här. Anders Nyholm. Ja. Andreas Persson är inte här. Annette Hemlin. Jajamensan. Ja. Ulrika Lind inte här. Roland Wickholm är inte här. Irene Persson är inte här. Charlotte Håkansson från Löj är heller inte med här. Erik Arvidsson. Jag är här. Ja, då tror jag att vi är alla. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, Per Lublin. Ja, just det, Per. Just det, Per Lublin är inte här än. Men då är vi 20 stycken hittills. Så. Då går vi faktiskt över till ärendelistan. Och vi ska först och främst då välja justerare. Och vad sa du? Tillika rösträknare. Ja, tillika rösträknare om det blir så. Och jag undrar, protokollet ska justeras då nästa vecka, den 24, onsdag den 24, i tredje klockan 16 här i stadshuset. Och jag tänkte höra med Lena Marie, hur antar du det på onsdag? Det går bra för mig. Det gör det, ja. Jättebra. Och Staffan, hur har du det på onsdag nästa vecka? Jag hoppas att jag har det bra. Ja, jag tror kan. Vad justerar det? Jättebra. Och sen skulle jag behöva ha en ersättare. Vi ska se. Marcel, hur har du det på onsdag om det skulle vara så? Får jag kolla. Men jag kommer helst inte till stadshuset. Nej, okej. För att då går det inte. Man måste vara på plats om man ska justera. Man måste skriva under liksom. Ja, ja. Men, det går på
speciellt, men ja. Mm. Jag är inte hemma nästa vecka på onsdag. Nej, vi ska se Karl. Hur var du det på onsdag? Du kan då i så fall, ja. Och det behövs. Ja. Ja. Men kan vi då välja Lena Marie Wikström och Staffan Larsson som ordinarie? Och Karl Malgerud som ersättare. Kan vi välja dem? Ja. Ja, är det tummen upp? Bra. Mm. Och då har Per kommit också. Välkommen Per. Ska du bara sätta på din mikrofon så vi får se att ljudet fungerar. Participants. Vad sa du? Participant, okej. Okay. Ja, precis. Nu räckte upp hand tydligen då. Mm. Ja, då är det 21 stycken närvarande. Också, kom in. Vad sa du nu? Kenneth Jörgson har anmält sig, men då är det frågan om... Ja, fast då det är du fel. Kan ju inte han vara med. Han får gå på länken, i externa länken i så fall. Ja, precis. Vi får vänta till han kommer in där. Så. För att annars så blir det fel med antalet. Mm. Han verkar inte ha en mikrofon inkopplad och eller en video. Nej. Så om inte han ansluter korrekt så kommer jag slänga ut honom med din till också. Ja, mm. Jag låter han få lite tid på sig. Mm. Ja. Nu har vi en chatt. Mm. Jag tar an. Ja. Men då går vi över till ärende nummer 1 och det är ju godkännande av kungörelsen. Och jag frågar då fullmäktige om vi kan godkänna densamma. Staffan, ja, kommer upp. Bra. Staffan har begärt ordet. Ja, Staffan. Just det. Varsågod. Jag var väl lite snabb där. Ja. Så det var inte den jag avsåg utan det var nästa ärende. Ja. Då tar vi godkännande av dagordning. Nästa ärende. Vi har ju godkänt kungörelsen. Här också. Ja. Ja, jag räcker upp handen. Ja, jag ser det. Ja. Det är Staffan först. Tack, ordförande. Det här är mer en ordningsfråga skulle jag säga. Och det är kopplat till den här interpellationen som ska behandlas under ärende 9 tror jag det är. Som är ställt till mig. Den här interpellationen, när jag läste den så inser jag att den innehåller ju bara personliga frågor. Och det föranledde mig att undersöka vad kommunallagen skriver om innehåll och syften i interpellationen. Så när jag läser då kommunallagen så tycker jag den är tydlig vad det gäller interpellationens innehåll. Så här står det då i kapitel 5, paragraf 61. Interpellationen ska avse ämnen som hör till fullmäktiges, en nämnds eller en fullmäktigeberedningshandläggning. Det får inte avse ärenden som rör myndighetsutövning mot någon enskild. Kanske inte är så viktigt just här. Så finns det ett stycke till som heter interpellationer bör ställas endast i angelägenheter av större intresse för kommunen eller regionen. Men det viktigaste tänker jag det är att det ska avse sånt som har handlagts då utav en fullmäktige nämnd eller en fullmäktige beredning eller kommer att handläggas. Så mot bakgrund av det så vill jag ställa frågan då till fullmäktiges ordförande och ledamöter om det kan anses att interpellationerna i ärende 9 och 10 verkligen rymmas inom 5 kapitel 61
ordförande. Mm. Var det jag som hade ordet? Ja, Per. Ja, jag tror jag har inte märkt att någon har överklagat det beslutet att fullmäktige godkände att den interpellationen ställdes. Och i och med det så är den ju ställd och i laga ordning och ska alltså besvaras. Det har kommunfullmäktige beslutat om. Men jag kommer vi till en annan sak som gör att jag vill att vi skjuter på besvaren till nästa gång. Jag har nämligen inte fått något svar från vare sig Ilko eller Staffan 3 dagar före det här mötet. Och i och med det har de inte uppfyllt vad de ska göra enligt reglementet var för kommunfullmäktige. Och så tycker jag att det är löjligt av Staffan att inte kunna besvara en fråga när jag tycker det är viktigt att alla som är i den positionen har ledande ställning i kommunen ska bära munskydd i även i offentliga sammanhang för att visa att en allvarlig pandemi som pågår, det är inte någon modefråga om det är tjusigt eller inte tjusigt eller om det handlar om sitt beteende i största allmänhet personligt eller inte, för man är offentlig person som ordförande i både HSAI och HS. Och då har det betydelse för alla hur man beter sig i den rollen. Och inte, då skulle man ha diskuterat lagligheten, skulle man ha gjort det innan det här beslutet togs att godkänna det hela. Så inte båda interpellationerna är godkända att ställas och ska besvaras. Och då finns det bara ett sätt att angripa det. Och det är alltså att överklaga beslutet om att fullmäktige godkände att de skulle få ställas. Man kan inte komma på det här viset där efterhand, en månad senare, försöka ifrågasätta fullmäktiges beslut att godkänna. Mm. Då ska vi se Ilko och sen Staffan. Jag kan säga ordförande, det är väldigt viktigt. Man kan säga att vi har gruppledarträffar som jag tycker är väldigt bra, som är informativa, som har kännetecknats av tillit, förtroende och vad ska man säga, transparens. Den här frågan kom på gruppledarträffen lite grann om att jag hade munskydd eller vissa inte hade munskydd. Jag försökte vara ändå solidarisk och säga att jag kan säga att det var skillnad att stå här i Badholm där det var kön jättelång, och det var skillnad att stå i andra delar av kommunen. Men det är ingen som hängde. Jag tycker att det finns felaktigheter om man säger så. För att vi ska behålla det här goda andan och samstämmigheten i gruppledarträffarna, det ska karakteriseras av öppenhet och transparens och ärlighet. Då kan man inte skriva saker som inte stämmer. Det är ingen som hängde över mig någon munskydd. Utan jag sa att det var tillgång på munskydd på kontoret och jag tog den på mig. Men jag tror att den här frågan ställer till lite grann hur vi ska få våra gruppledarträffar. Där vi verkligen försöker göra gemensamma insatser och en sån svår pandemi, om man säger så. Så att jag kan säga så här, jag förstår Staffan och jag kan svara på frågor utan problem, om man säger så. Men det finns en poäng som Staffan säger, är det verkligen vi ska få interpellationerna på en nivån som man snappar runt och någonting på gruppledarträffarna som ligger på transparens, öppenhet, tillit och ärlighet och respekt, om man säger så. Så att det gör så att när jag har gruppledarträffarna, då kommer man vara riktigt formell, om man säger så, torrt formell. Och det är lite beklämmande, om man säger så, att man försöker vinna poäng på det här sättet. Jag är inte färdig. Det är lite beklämmande, om man säger så. Och vi gör allt vi kan. Och jag tycker vi har bra möten i gruppledarträffen. Men jag ifrågasätter kraftigt om man kan vara öppen, om man kan vara på det här sättet, om man säger så, som används mot oss. Tack för ordet. Ja. Du får vänta lite grann. Jo, men nej, det var inte Per. Nej, Per, du får vänta lite grann. Staffan ville säga först.
Ja, men en replik ska vi komma direkt på talaren. Det var Eko som angrepp mig och sa att jag ville vinna poäng. Fast alltså, nu behandlar vi ju egentligen inte interpellationen när vi är på dagordningen. Ja, så men jag har föreslagit att det här ärendet, den här frågan, alltså svaren, interpellationsdebatten, den kan vi ta nästa gång eftersom jag inte fått några skriftliga svar innan som man ska ha enligt vårt reglement 3 dagar innan. Så jag föreslår att vi tar det nästa gång. Mm. Bordläggare så länge. Ja, det var Staffan nu och sen Marcel och Carl. Ja, tack. Jag känner att min fråga hänger fortfarande kvar om en interpellation som är ställd på det här sättet med personliga frågor verkligen överensstämmer med intentionerna i kommunallagen. Tack. Marcel, varsågod. Ja, två saker. För det första är uppenbart. Fullmäktige ska tänka efter noga vid anmälan av interpellationer, enkla frågor, medborgarförslag och motioner såklart. Om den får ställas. Nu säger vi slentrianmässigt ja och skickas sen vidare till antingen den som ska svara eller den som ska bereda. Det är väldigt sällan att vi har en diskussion om det är lämpligt att den ska ställas. Men det måste ställas när den anmäls. Inte när det ska besvaras. Det är en sak. Och sen, jag är inte med på gruppledarträffarna, så jag vet inte riktigt vilka saker som diskuteras där. Men det jag reagerar på är Ilkos reaktion nu, att gruppledarträffarna ska ändras i karaktär på grund av denna interpellation. Jag vet inte hur de har varit och hur de ska vara nu enligt Ilkos uttalanden. Men det vore väldigt olyckligt att använda just den här interpellationen för att ändra karaktär på gruppledarträffarna som berör samtliga partier. Tack. Ja, tack. Då var det Carl. Varsågod. Mikrofonen av. Så. Nej, jag håller med Marcel här att vi måste vara mycket noggrannare i samband med anmälan av motioner, förslag etc. Det är också jätteviktigt att följa intentionerna i kommunallagen. Ja. Då får Ilko bli sista talare nu så talar jag sen. Jag vill säga att det blir inte så, Marcel. Det som är upplysningar som ska gå, det kommer ske när man kommer vara väldigt formell och verkligen avgränsa, om man säger så. Vi kommer fortsätta med samma information och samma diskussion, om man säger så. Men man ser att det gäller att tänka vad man säger. Varenda ord kommer man väga. Så enkelt är det. Det tar jag som en hotelse. Nej, det är ingen hotelse här, utan du har använt flertal gånger, men vi stannar det här och sen får fullmäktige bestämma att om man ska ställa de här interpellationerna. Jag håller med tidigare talare att vi behöver ta ställning och verkligen. Mm. Och som sagt, vi fortsätter med gruppledarträffarna, men som sagt, då måste man vara väldigt formell. Ja, tack för det. Det är ju så här att de här interpellationerna har inte anmälts vid förra fullmäktige för att de kom in samma dag via mejlen. Så att de har inte varit anmälda tidigare. Så att vi gör så här, jag vill fråga fullmäktige då om dessa... om interpellationen till Staffan, om den får ställas. Tumme upp om ni vill det. Anette har begärt ordet. Jag sa Anette, ja. Varsågod Anette. Tack ordförande, ledamöter. Alltså jag tycker det blir det här ganska svårt när vi nu i sittande möte, nu har Staffan läst upp lite från kommunallagen och det är inte det att jag absolut inte litar på Staffan. Det är inte det handlar om. Men att ta ställning till någonting nu om huruvida vad lagen säger eller inte när vi får det rakt in i mötet. Jag tycker det är svårt.
vi har liksom inte diskuterat det här förut överhuvudtaget, utan det här är helt nytt och kom upp nu för en 10 minuter, en kvart sedan. Jag tycker det är svårt. Men väljer ni att vi ska rösta så ska vi göra det naturligtvis. Men det var bara det jag ville säga. Tack. Mm. Per? Jag har redan föreslagit att vi bolägger det här till nästa sammanträde, och sen så har Ilko alldeles rätt. Det var ordföranden. Ordföranden har alldeles rätt i att det här har inte godkänts för förra sammanträdet. Jag lämnar visserligen in det då innan sammanträdet, men det kom aldrig med. Så det, vi har inte tagit ställning i fullmäktige till det hela. Men den saken tycker jag vi tar och står för nästa gång. Eller sitta och diskutera kommunallagen här upp och ner. Då ska vi se Marcel och sen Staffan. Sen så skulle jag vilja dra ett litet streck på denna. Ja, jag hoppas att vi kan ta lärdom av det här. Men för att egentligen ska man konstatera att vi är på godkännande av dagordning. Dagordning innehåller ett tekniskt fel. Det står inte anmälan av interpellation. Så jag föreslår att ärendet utgår. Helt enkelt. Så får ni hantera det i presidiet hur ni tar igenom det vidare. Tack. Mm. Staffan? Det var ju min bild också att det inte var anmält tidigare. Så därför fanns det ett utrymme att ställa den här frågan, tycker jag. Jag tycker också att det kan vara kanske dumt att rösta om det här, utan Marcells förslag att ta bort det ur dagens sammanträde är väl klokt. Och då skulle det i så fall gälla båda motionerna, både den till mig och till Ilko, för de är ju interpellationerna. Interpellationerna, förlåt mig. Ja, då. Absolut. Då var det Sara som får sista ordet. Så att säga. Det här är en fråga som jag har tänkt på några gånger. Vi har inte kört anmälan på interpellationer per kommunen så ofta. Men jo, man gör det också på regionen. Det har vi gjort, Sara. Så att jag har... Vad sa du, har vi gjort det? Ja, det brukar vi göra när de kommer in. Ibland kommer interpellationerna upp utan att ha varit anmälda ett möte innan. Men Jonas kan kanske svara på den frågan. Mm. Mm. Det beror på i vilken tid de har kommit in interpellationerna. Om de kommer in 10 dagar innan sammanträdet så har den som ställs frågan möjlighet att 3 dagar innan lämna ett svar, och då kan det besvaras direkt på det sammanträdet. Om det kommer in efter de här 10 senare ändå, så har den ett anmälningsärende för att beredas vid nästa sammanträde. Sen så är det alltid fullmäktige som har rätten att avgöra om interpellationen får ställas eller ej. Det är därför det här inte var ett anmälningsärende från presidiets förslag, eftersom att det här inkom en månad innan och skickades till ledamöterna för svar. Men de kom inte in, skickade inte till dagordningen svaren. Varför blev som det har blivit nu? Ska vi ha en liten... Jag vill säga också, när interpellationerna kommer till oss, då ska de skickas med vändande post, om man säger så. Jag vill inte säga när jag fick den interpellationen, men man kan räkna 10 dagar, men då ska man räkna 10 dagar från det datumet när ansvariga politiker har fått den. Så jag tycker det är bra att jag har synpunkter på det också. Så att så fort den kommer ska det gå till den som ska svara. Men jag säger det inte. Det är bra att man Per. Ja, det är väl bra att vi får det här klarlagt hur det ska fungera. Jag ser inget fel i det. Nej, men jättebra. Alltså vårt förslag här då ifrån presidiet är att dessa båda interpellationer utgår från dagens dagordning. Och så tar vi en liten diskussion om hur vi ska göra med dem. Och vi tar till oss lite här i presidiet också. Och inför
egentligen interpellationerna och frågor, hur de är ställda och ifall vi tycker att de ska ställas eller inte, helt enkelt. Att det är presidiet som kollar lite på det först innan de anmäls. Så är det ett bra förslag, tycker ni, i fullmäktige? Kan vi gå på det? Bra. Ja. Och sen då på dagordningen så har det kommit till ett ärende och det är ärende nummer 7 och det är anmälan då motion ifrån Karl Malmgerud, Moderaterna, och Eddie Forsman, Moderaterna. Och den handlar om att införa omsorgsläkare i kommunen i samverkan med regionen. Så det ärendet har kommit till på dagens dagordning. Så då frågar fullmäktige om vi kan godkänna dagordningen med dessa ändringar. Ja. Ja, tummen upp. Sen har vi ärende nummer 3 och då är det redovisning av inkomna e-förslag och motioner som inte är färdigberedda samt redovisning av ställningstaganden beslut. Och detta har ju varit utskickat också, så att förslaget till beslut är att lägga ställningstaganden avseende följande e-förslag som slutligt behandlats om nämnd till handlingarna. Och det är dessa 5 stycken. Och att lägga redovisningen av inkomna e-förslag och motioner som är under beredning till handlingarna. Kan vi gå efter förslag till beslut? Kan vi bifalla det? Ja, tummen ja. Upp. Mm. Sen har vi anmälan e-förslag och det gäller parkeringstillstånd fastboende i Borgholms kommun. Och detta är ju då ett e-förslag som har legat ute på vår hemsida. Så att de har ju nu fått 25, minst 25 röst gillande, så att säga. Så att detta förslaget då ska ju då skickas vidare för beredning och beslut. Och då är... Ja, du får vänta lite, ett ögonblick. Då är vårt förslag här att detta e-förslag ska skickas till kommunstyrelsen för beredning och förslag. Eller beslut, men beredning och beslut. Då Per, varsågod. Ja, jag föreslår faktiskt att fullmäktige får ta beslutet, för det där är ju ett ganska viktigt förslag som kommer här som jag tycker vi ska få diskutera även i fullmäktige. Och det är också schysst mot förslagsställaren att vi får ett fullödigt beslutstillvägagångssätt. Då har jag 2. Ingen mer som har något? Det är ingen mer talare på listan? Nej, för då har jag 2 förslag till beslut. Och det ena är då att vi skickar det här e-förslaget till kommunstyrelsen för beredning och beslut. Och det andra förslaget är att vi skickar det till kommunstyrelsen för beredning och att det kommer tillbaka till fullmäktige för beslut. Jag frågar er på dessa båda. Vill ni att... Marcel, ja, Marcel, varsågod. Ja, nu kommer jag inte ihåg precis hur det var formulerat i demokratiberedningen när vi tog fram detta nya sättet att behandla i förslag. Men
jag tror mig minnas att jag alltid har sagt att det måste finnas någon slags redovisning i kommunens högst beslutande organ, vilket är ett kommunfullmäktige, för att visa respekt till medborgarnas förslag. Sen om man då tar beslut i fullmäktige eller i alla fall redovisar det kan man diskutera, men jag tycker att det måste finnas någon slags återkoppling till kommunfullmäktige där frågan är hemma. Tack. Ja, för förslagen kom ju, de redovisas ju alltid i kommunfullmäktige. Nu idag. Ja. Så att det är ju en gång om året. Två gånger om året. Redovisas med en lista som man då säger ja till, men inte som ett separat ärende om jag minns rätt. Jag tycker att det finns inget hinder att vi lyfter kommunfullmäktige, om man säger så. Ändå har vi diskuterat i kommunstyrelsen, det finns förslag till beslut för att vara säker, om man säger så, tycker jag är, ja, för oss i Socialdemokraterna är helt okej att man lyfter högre upp, om man säger. Det tycker jag absolut inga hinder. Så att vi inte behöver gå till omröstningen, om man säger, det här löser vi. Ja. Per och sen Marcel. Ja, efter Ilkos inlägg så har jag inte mer att säga. Jag är tacksam att det lyfts till fullmäktige, så fullmäktige får ta beslutet. Tack för ordet. Ja. Marcel, varsågod. Vi moderater har inget emot att det ska redovisas eller beslutas från fullmäktige. Okej. Men då verkar det som att vi har ett förslag till beslut, och det är att det här förslaget skickas då till kommunstyrelsen för beredning och att det kommer tillbaka till kommunfullmäktige för beslut. Har jag fattat det rätt? Ja. Och då är det tummen upp om ni tycker detta. Ja, och det är alla som tycker det. Då har vi bestämt detta. Kommer tillbaka till kommunfullmäktige. Vi ser. Då har vi nästa förslag som då också har kommit upp i rätt antal gillande, så att det går vidare, och då gäller det en hundrastgård i Borgholm. Och här är då presidiets förslag att det ska skickas till kommunstyrelsen för beredning och beslut. Och då frågar jag Per, varsågod. Ja, det är väl inte så att vi ska sitta här och bedöma vilka förslag som är viktigare än andra. Utan jag tycker vi kör väl konsekvent den linjen att beredning i kommunstyrelsen och beslut i fullmäktige. Det är också en fråga som är ganska mycket diskussion kring hundraskolor och så. Ja, tackar. Sara? Ja, det var precis vad jag tänkte säga också. Ja, och Staffan? Ja, man kan ju stilla undra, ordförande, om det finns något förslag som vi inte ska besluta i fullmäktige. Tack. Men då gör vi så härdan efter att de förslag som går vidare så att säga till beredning, då kommer det också upp då i kommunfullmäktige för beslut. Ja. Tycker ni det också? Ja. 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 Då kan vi bifalla det förslaget. Ja. Att vi gör så. Ja. Kommer upp. Bra. Då gör vi det. Då kommer detta ärendet också tillbaka till fullmäktige. Sen har vi då det sista
förslaget för kvällen, och det gäller då inhägnad plats i Borgholms tätort för att ta emot trädgårdsavfall. Och då är förslaget ifrån oss här i presidiet då att det ska till kommunstyrelsen för beredning och till kommunfullmäktige för beslut. Kan ni bifalla det? Ja, tummen upp. Då gör vi så. Sen har vi då den här motionen, ärende nummer 7 då, ifrån Karl Margerud och Eddie Forsman, inför omsorgsläkare i kommunen i samverkan med regionen. Och här är presidiets förslag att den ska till socialnämnden för beredning. Ja, kan ni bifalla det? Joel. Nej, Joel, varsågod. Tack Eva-Lena. Enligt kommunallagen paragraf 19 så är det bara ledamöter i fullmäktige som får väcka motioner, och Eddie Forsman sitter väl inte i fullmäktige? Nej, Karl Margerud. Karl Margerud gör ju det. Han sitter i... Kan man göra det tillsammans? Jag bara tänkte hur... Ni kan stryka Eddie om det behövs, det är inga problem. Det är mest för formalia, Karl, jag bara nyfiken. Ja, jag förstår det. Tack. Ja. Nej, men det är riktigt, Joel. Så är det. Det är bara ifall man är ledamot och i fullmäktige som man kan väcka motion. Så att ifall vi då så att säga tar bort Eddie Forsmans namn här, kan vi då skicka själva motionen till socialnämnden för beredning. Ja. Ja, tummen upp. Då gör vi så. Ordförande. Ja. Vi kan inte stryka Eddie Forsmans namn, för då ändrar man en urkund. Utan vad man får göra det är att man kallar ett motion från Karl Margerus fullslut. Ja, precis. Jo, det är ju det som blir kontentan så att säga av det hela. Då är det ärende nummer 8, och då är det en motion från Per att rekommendera de partier som är representerade i kommunfullmäktige i vår kommun att vid varje fyllnadsval där partiet förväntas ha förslag tills vidare och fram till att jämställdhet har uppnåtts i detta avseende föreslå en kvinna till den vakanta ordförandeposten. Då frågar jag fullmäktige om vi kan skicka denna då till kommunstyrelsen för ställningstag eller för beredning. Och Marcel har begärt ordet, varsågod. Ja, här har vi direkt en sån tillfälle där fullmäktige måste då bestämma om det här verkligen är en motion som kan beredas och kan eventuellt bifallas. Och vad är konsekvenserna av det? Jag tycker vi ska avslå det. Alltså, en rekommendation, vad är det värt? Även om man skulle bifalla motionen, vad innebär det i praktiken? Och kan man överhuvudtaget som representant för ett visst parti begära att föreslå andra partier att agera på ett visst sätt genom en motion? Jag tror faktiskt inte det. Jag är väldigt, väldigt tveksam. Om jag skulle skriva en motion om att företrädare för ett visst annat parti skulle agera på ett visst sätt, det skulle aldrig accepteras. Det är bara mina synpunkter. Tack. Ja, Eva-Lena. Jag tror Jens, ska du? Jens har begärt ordet också. Ja, alltså motioner får ju lämnas in, men det ska handla om kommunen och den kommunala kompetensen. Och här riktar man inte in sig på kommunen, utan man riktar in sig faktiskt på de politiska partierna som är representerade
i fullmäktige. Mm. Så här har vi typ sånt möjlighet att ni kan ta ställning till det. Annars handlar det om vad man kommer fram i beredningen av ärendet, om det är lagligt eller inte. Man kan se att det här är, så kan ni ta beslut om att ni inte får, behöver beredas. Ni har alltid möjligheten att göra det. Ja. Mm. Jag vill se så. Ja. Ska du? Ja. Jag skulle vilja avslå förslaget att ta upp motionen överhuvudtaget. Det kan ju finnas partier som inte har en enda kvinna. Så vi kan ju inte motionera om något sånt här. Så jag föreslår att vi avslår motionen att ta upp den för beredning. Mm. Mm. Då ska vi se, då är det Sara och sen Anette. Emelie? Ja, tack så mycket. Jag tror inte ingen emot att ha varannan damerna och försöka få in kvinnor på höga poster. Det gör vi ju hela tiden i vårt parti. Men det här med att fullmäktige ska in och styra vad partierna det interna arbetet i partierna. Men jag är också tveksam till om det är någonting som vi borde göra, eller jag tycker inte vi borde göra det. Men sen om det är som du säger att vi framförallt ska ha motioner som har med kommunens arbete att göra, så kanske vi till och med kan säga nej till anmälan av den här motionen, och det skulle ju också kännas bra. Så kärnan i det att vi ska ha fler kvinnor på ordförandeposter, ja men det är bra, men det är inte därför jag ställer mig frågan, utan det är i alla fall om ni som möjligt att ställa oss i internt partiarbete. Det känns fel. Ja, tack Sara. Då var det Joel och sen Anette och Marvin. Joel, vad ja, så jag har räckt upp handen länge. Jaha. Ja. Väldigt länge. Men Joel, men Joel tar vi först. Och sen, ja, tack för talande. Nu är vi inne på kommunlagen här igen, och motionen skulle beredas av nämnder eller styrelse som frågan gäller. Jag vet inte vilken nämnd eller styrelse som skulle kunna bereda den här frågan, så jag yrkar på avslag med hänvisning till kommunlagen. Tack. Tack Joel. Då var det Ann Oskarsson. Förlåt, jag missade dig Ann. Då är ordet ditt. Det är helt okej. Att välja ut ledamöter måste vara efter kompetens och inte efter kön. Vi är emot kvotering i vårt parti. Tack. Då är det Anette och sen Per. Anette, ordförande. Ja, ordförande. Oavsett här vad min åsikt är om motionens intentioner, så måste jag säga det jag sa förut. Jag tycker det är lite svårt att här och nu sätta mig in i vad kommunallagen säger och inte. Och om vi på så här korta premisser ska börja på något sätt slags, vad heter det, inte recensera, nu kommer jag helt an mig, ni förstår vad jag menar. Censurera. Om vi ska börja censurera vad som vi ska få ta upp och inte ta upp, så jag personligen vill ha mer tid på mig för att kunna göra det. Vi har fortfarande möjlighet att säga nej till motionen om vi anser det. Men att sitta att efter bara någon korta diskussion och börja censurera vad man får komma med och inte, det är inte jag beredd att göra idag. Tack. Tack. Då var det Per och sen Marvin. Ja, för det första så är varje ledamots rätt att ställa motion måste ju väga tyngre än olika bedömningar, subjektiva bedömningar som fullmäktige kan göra innan motionen är beredd. Det finns en laglig grund att alla motioner ska beredas innan fullmäktige har ställning. Skulle man frågå den saken i det här läget? Verkar mycket konstigt. Och sen, jag skulle inte ställt den motionen utifrån att det var någorlunda jämställdhet i det här avseendet. Men det är ju inte det. Jag har vädjat varenda gång.
det alltid blivit män som kommer till fråga. Och även, och den som sa att det är svårt för ett litet parti att ställa upp med någon kvinna om det inte finns någon kvinna i partiet. Ja, är det ett litet parti så är det knappast det partiet aktuellt för ordförandeposter i någon av nämnderna, utan det är ju de större partierna som alltid kommer i fråga. Så det problemet kvarstår ju inte. Sen är det som sagt bara en rekommendation. Hade det varit tillåtet att få fullmäktige att bestämma att det skulle vara på det viset för andra damernas eller något sånt, då hade jag givetvis föreslagit det om ingen annan hade gjort det i en motion. Men det är däremot inte tillåtet. Fullmäktige kan inte gå från var de regler som reglerar hur man utser vakanta poster, hur man gör fyllnadsval så att säga. Där finns det väldigt reglerat hur man gör. Men fullmäktige kan rekommendera partierna att göra sig så. Det har kommit rekommendationer från fullmäktige hur ledamöter ska uppträda till exempel. Det kan man ju tycka vad man vill om. Och det har kommit rekommendationer från politiskt håll om ungdomar ska röka eller inte, och det kan man ju också tycka om, vad ska politikerna lägga i det. Det finns till och med policies för hur folk ska bete sig om det ena och det andra. Men politiken kan ju inte peka med hela handen och bestämma att si och så ska ni göra, och det är samma sak i det här fallet. Men det är i alla fall en rekommendation till partierna att försöka åstadkomma att är det vakanser på ordförandeposterna så ska man i första hand föreslå kvinnor. Finns det ingen villig kvinna så kan man ju föreslå den annan. Men jag vet att det finns i partierna kvinnor som aldrig blir tillfrågade. Ja, tack Per. Då var det Mario. Och jag väckte den på internationella kvinnodagen helt medvetet, för jag tyckte att någonting borde man göra. Då var det Marvin och sen Joel. Varsågod Marvin. Tack ordförande. Jag har ingenting emot kvinnliga ordförande, men jag tror att just kvotering och att det ska vara köns avgöra om man ska vara ordförande eller inte, att det är fel väg att gå. Det finns nog andra orsaker som gör att vi har svårt att få fler kvinnliga i representerade. Och Per, ni har två platser i fullmäktige, men det är bägge två i män även i era parti. Det är inte lätt tyvärr att få mer kvinnor. Ja, tack Marvin. Då var det Joel. Varsågod. Ja, tack för ordförande. Nej, men Per har ju helt rätt att ledamöter har ju rätt att väcka en motion. Det är inte problemet. Problemet är att det kravet för att växa på en motion är att det skulle ge ett uppdrag till en kommunal nämnd eller styrelse. Och om frågan inte ställs till en kommunal nämnd eller styrelse så kan man heller inte skicka frågan vidare för beredning. Och det här är en sån fråga som inte kan beredas av tjänstepersoner. Det är enklast som jag tänkte säga till Anette som var lite osäker. Det är ju om vi inte kan skicka frågan till någon förvaltning så är det svårt att bereda frågan till nästa fullmäktige också. Sen håller jag med dig Per. Jag önskar också att vi skulle ha mer jämställt när det gäller kvinnor och män i politiken. Men verkligheten i alla fall i vår kommun ser ut som att det är svårt att hitta folk som vill engagera sig. Och oavsett om vi då skulle bifalla din motion fast det inte ens är möjligt så kommer inte det göra någon skillnad. Det är det som är poängen. Men vi ska däremot jobba för att alla ska kunna vara mer politiskt aktiva. Men det är en helt annan fråga som man kan ha ett politiskt samtal istället. Ja, tack. Mm. Ja, tackar. Då är det Marcel och sen Annette och Sara och Karl. Varsågod Marcel. Och Per. Per också. Det verkar råda lite osäkerhet huruvida man kan göra både det ena eller det andra. Så mitt förslag är att den ska beredas av kommunstyrelsen och då i förlängning kommunledningskontorets tjänstemän för att reda ut vad som gäller. Sen kan vi behandla den allt efter utkomsten av den beredningen. Tack. Mm. Ja. Annette och sen Sara. Ja, ordförande. Jag ville bara förtydliga det till Joel. Jag är inte dugg osäker. Jag är väldigt säker på att jag inte vill ta ställning och säga att den här inte ska få lämnas in när jag inte kan tillräckligt mycket om kommunallagen. Tack. Mm.
Då var det Sara och sen Karl. Varsågod Sara. Jag anser också att det här är en svår fråga när man inte riktigt vet exakt vad som står i kommunallagen. Jag kan väl inte den utan och innan. Men jag kan också hålla med om att det är en svår fråga. Ja, kanske att tjänstemännen kan reda så att vi vet vad som gäller. Och sen är här definitivt i så fall en fråga som politiken, det är väldigt politiskt. Och vi kommer ju säkert rösta ner den när den väl kommer upp, och då kan vi ta den debatten då. Men att partierna behöver göra ett internt arbete för att rekrytera olika grupper och fundera på varför kvinnor inte engagerar sig politiskt, det är ju en fråga som vi alla bör ta till oss och liksom börja i gräsrötterna och fundera på redan där vad det är vi kan göra. Det är inte själva ordförandeposterna som är där vi kan skilja, utan det är gräsrötterna. Ja, tack Sara. Då var det inte Karl utan Per Lubrin. Ja, jag har ett konkret förslag när det gäller beredningen, hur det ska gå till. Och då föreslår jag något man kallar för solfjädersberedning. Alltså man skickar ut den på remiss till alla som kan vara berörda. Och då är det helt enkelt så att man skickar ut den till nämnderna och till bolagets styrelse. Borg Energi och Borg Energi Elnät. Så får alla dessa berörs i det fallet. Och då får alla dessa nämnder skicka sina svar till kommunstyrelsen. För kommunstyrelsen är de som gör den slutliga beredningen. Så först ut till de andra och sen via kommunstyrelsen. Slutändan ska det komma tillbaka till fullmäktige. Då får det bolaga rätt. Anette, Karl, Lars och då är det Anette, Karl och Lars. Och sen Marcel. Inte Anette. Nej. Då tar vi Lars. Ja, det sista var väl inte något bra förslag, det kan vi väl direkt stryka, utan jag tycker nog att man gör som Marcel sa, att man skickar lite beredning till KS. Frågan är inte särskilt komplicerad att svara på egentligen, sen kan man göra vidlyftig politik av svaret sen så småningom. Men det är ju vissa principer som gäller vad det gäller för hur man väljer sina förtroendevalda inom partierna. Men jag tror att man gör enklast genom att skicka det till KS för beredning, så får det sys ihop ett svar och det behöver säkert inte vara så långt. Mm. Tack, då ska vi se, då var det Karl och sen Marcel. Jude, Karl. Sådär. Ursäkta mig. Ja. Nej, jag tycker precis som Marcel att vi den här gången skickar det till kommunstyrelsen, och sen tycker jag vi hänvisar till tidigare diskussioner att presidiet får avgöra helt enkelt vilka bitar som anmäls, så får vi den första styrningen den vägen. Sen principiellt så skulle jag åtminstone för i vårt parti, jag antar att situationen är i övriga partier så också, att det är ju ett väldigt strikt jämställdhets- och allsidigt arbete med etnicitet och kön och alltihop som ska beaktas i rekrytering och nomineringen av förtroendevalda. Och i vårt parti har vi på andra ställen i länet, kanske vi så har vi högt positionerade kvinnor, det tror jag det är flera andra partier lika så. Och vi har haft det här i Borgholm förra mandatperioden. Tyvärr inte nu, men självklart strävan hela tiden att få en så allsidig representation som möjligt. Tack för mig. Tack Carl. Då är det Marcel. Varsågod. Ja, nej, jag tycker inte heller att den ska gå på remiss till alla möjliga instanser, för då blir det massa tyckande. Det handlar inte om tyckande i det här fallet, det handlar om huruvida det är lagligt att ställa den.
Och då är det kommunledningskontorets tjänstemän som ska göra det och inte alla tjänstemän på alla förvaltningar individuellt. Det låter lite för mycket begärt egentligen. Sen är det här väl ett bevis på någonting som jag har sagt många gånger tidigare. Och det är att motioner ska anmälas i god tid så att presidiet och eventuellt tjänstemän har möjlighet att reda ut och komma med ett förslag. Alltså är den lagligt ska den ställas och, så att vi inte sitter här vid sittande bord varje gång och funderar fram och tillbaka så massa tycker om det ska ställas eller inte. Det vore bättre om vi har en viss tid innan varje möte där motionen måste komma in för att den ska anmälas så att presidiet har tid att komma med ett förslag huruvida den ska tas vidare eller inte. Ja. Tack Marcel. Då har jag inte någon mer talare utan kan vi då göra som förslaget var från början att vi skickar den till kommunstyrelsen för beredning. Tummen upp ja. Om ni vill det. Ja. Jag vill ha ett särskilt yttrande till protokollet. Ja, det får du Per. Då ska vi se. 11 blir det nu då ja. Just det. Och då är det motionen härifrån Ilko Djurkovic, ny sport här. Då passar jag på att begära ordet då för att jag hittar ingen knapp att trycka på så jag det gott till det ordet. Vi får vänta lite bara Per för att Ilko ville vara först här när det är motionen och ja, och här är ju då beslutet att, eller förslaget till beslut att bifalla motionen. Och då Ilko, varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket ordförande, presidiet, ledamöter och åhörare. Jag bara yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag, det vill säga att kommunfullmäktige ger kommunstyrelsens uppdrag att utreda möjligheterna för att begagningssporthall i Borgholm. Och i detta uppdrag bör även ingå finansiering och undersöka möjligheten till extern finansieringen. Jag skriver i brödtexten lite grann att det, vad det skulle innebära i så fall att man kommer fram till att begagningssporthall med attraktiviteten, vad det innebär för föreningslivet i vår kommun, men inte minst för näringslivet. Vi vet att vi är besöksnäring i Torsby kommun med olika event, olika konserter kanske, med mera, med mera. Men jag vill poängtera att det här är en uppdrag att göra en undersöka möjligheterna för att bygga en ny sporthall i Borgholm. Och som sagt, det handlar mycket om attraktionskraften också som för oss som kommun. Vi vet att den sporthallen har inte investerat särskilt mycket. Vi vet att ventilationsanläggningen är nyinstallerad. Det har varit på några stycken BTK-ening organiserade det här spelet där det är många deltagare i fingisturneringen. Och det är klart att man får rapporter efter varje turnering. De var koncentrerade i början på juli förra året på inställd. Och det ser man också att våra duschutrymmen är slitna även om vi har satt nya kakel och framförallt toaletterna och det är utslitet. Som sagt, det här handlar i motionen inget annat än att ge uppdrag att fullmäktige ger kommunstyrelsens uppdrag att utreda möjligheterna och även att titta på möjligheterna att på extern finansiering. Så än en gång bifall till motionen. Tack för ordet. Ja, tack Ilko. Då var det Per. Varsågod. Tack så mycket. Och då ska jag berätta att i stort sett samma förslag kom in och behandlades för ett år sedan. Och det var ett medborgarförslag. Och då den kommunstyrelse som nu yrkar bifall till förslaget beslutade den gången att avstå medborgarförslaget. Och så står det så här i beslutsunderlaget, tjänstemän har skrivit då. Förslaget innebär att Borgholms sporthall utvecklas till en arena och där handlar alltså inte om en ny sporthall utan man utvecklar den sporthall som redan har och fördubblar ytan på den. Förslaget innebär att Borgholms sporthall utvecklas till en arena som kan användas för flera event än bara idrott, vilket kommunen saknar idag.
detta är i grunden något positivt och borde skapa förutsättningar för tillväxt och ökad attraktivitet. En tillbyggnad av vår sporthall enligt förslaget bedöms till cirka 800 kvadratmeter och kostnaden uppskattas till cirka 20 miljoner kronor, innebär 25 000 kronor per kvadratmeter. En sådan investering måste emellertid ställas mot andra investeringar för våra kärnverksamheter och planerade investeringar för olika fritidsaktiviteter med mera. Varför kommunen bör avvakta med att ta ett sådant beslut? Det var alltså tummen ner. Sen kommer Ilko och ställer precis samma sak som egen motion ett år före valet. Och då låter det plötsligt helt annorlunda. Jag förstår inte det här. Det är valfläsk och det stinker om det faktiskt. Det är precis vad det är. Ska man slå på stort och bygga helt ny sporthall när man redan har en sporthall som kan utvecklas? Och skulle man, varför ger man i uppdrag att utreda bara en ny sporthall? Vad man skulle kunna göra det är se över hela sporthallssituationen, för det är tydligt att det finns behov kanske på fler verksamheter än det som finns idag. Centern har visserligen haft en riksstämma där en gång i tiden, så det fungerar även nuvarande sporthall för att olika ändamål. Men alltså tummen ner för den här motionen eftersom den exkluderar möjligheten att det är ombyggnad och tillbyggnad av den nuvarande sporthallen som kanske borde vara ett första alternativ. Mm. Tack så mycket Per. Då var det avslag på motionen. Ja, då var det Karl och sedan Erik. Ja, jag är replikordförande. Ja, förlåt. Jag har varsågod, Ilkon. Jag kan säga så här att det förslaget som vår medborgarförslag, det handlade att bygga direkt en valhall intill. Och det här förslaget handlar att utreda möjligheterna. Vad man kommer fram i den undersökningen, det är också en möjlig väg som du säger att man tittar på det, även om man kan säga att en del säger att det är efterhandskonstruktion. Men jag tror ändå att vi måste ta tag i den här frågan innan det är för sent. Och jag yrkar bifall och vill hävda bestämt att medborgarförslaget har blivit formulerat mycket skarpare än den här motionen. Tack för ordet. Vi ger med repliken. Får man väl ha i alla fall. Ja. Eftersom han säger ordet nu till mig. Ja. Då får du... Okay. Ja, varsågod. Det finns ingenting i den motionen som på något vis talar om att man tar upp frågan om att tillbyggnad på nuvarande sporthall, utan det verkar handla om något helt nytt. Och då kan man inte ändra innehållet under resans gång av en redan inlämnad motion. Och därför, om Ilko menar allvar med det han säger nu, då kan han gå hem och då kan han ta tillbaka sin motion och sen kan han gå hem och formulera en på ett bättre sätt som även täcker möjligheten av tillbyggnad av nuvarande sporthall. Det är inget fel att man gör en utredning först innan man kastar ut en massa pengar, för vi vet ju att sporthallar kan bli jäkligt dyr. Fråga bara Johan Persson i Kalmar. Tack så mycket Per. Då var det Karl och sedan Erik. Varsågod. Jag har svårt idag. Ursäkta. Först och främst så yrkar jag avslag på den här motionen till att undersöka möjligheten att bygga en ny sporthall enligt motionen. Orsakerna är två egentligen, huvudsakligen två. Det ena är att hallen inte är fullbelagd, den befintliga hallen för närvarande. Men framförallt också att oavsett var vi landar så är ju kostnaderna av den storleken att de finns inte i några planer fram till 2025. Så det är liksom en bit i det hela. Men sen är det ju lite andra aspekter. Det ena är att i tjänsteskrivelsen står det att en ny sporthall alternativt om- och tillbyggnad av befintlig hall bör göras. Men sen säger man då avsluta med förslaget är ändå bara att bifalla motionen. Och så går man till kommunallagen
Och då så står det att kommunallagen säger att en motion bereds och förslag till beslut kan avvika från motionsställarens yrkande. Dock är tjänstemännen bundna till beslutet. Så noten om till ombyggnad av befintlig hall är ej del av beslutet. Det är viktigt att veta. Och sen då hade vi då en diskussion i KSAU här nyligen där jag lämnade ett förslag om att uppdatera den godkända lokalförsörjningsplanen som innehåller alla sportanläggningar i kommunen från september 2019. Och där, i det beslutet sa vi att en underhållsplan ska också tas fram. Ärendet behandlas i början av april. Och jag menar att det är det instrumentet som ska användas för utveckling, nybyggnad, ombyggnad, underhåll av och där kan det mycket väl komma något liknande. Så det är det instrumentet vi har i kommunen för att styra och ställa. Så avslag till motionen. Mm. Ja, tack Carl. Nu var det Erik Arvidsson. Varsågod. Tack för ordförande. Vi ser ju ett problem här med de ekonomiska förutsättningarna. Framförallt så har vi ingen aning om vad Åkerboskolan kommer att kosta i och med att tilldelningsbeslutet drogs tillbaka och det ska till en ny upphandling på den. Vidare har vi ett stort renoveringsbehov i befintliga lokaler, vilket bör ske först innan man diskuterar nybyggnation. Och inte minst så har vi nya äldreboenden och sånt på gång som är absolut viktigare då vi talar om kärnverksamheten. Så vi ställer oss väldigt tveksamma till det här. Dock är det ju en undersökning så vi kommer inte yrka avslag, men enligt vår protokollsanteckning så har vi svårt att se de ekonomiska förutsättningarna för det här projektet just nu. Tack så mycket för uppförandet. Mm. Tack Erik. Då var det Staffan och sen Torbjörn. Varsågod Staffan. Tack ordföranden. Jag vill bara betona att det är ju en utredning det handlar om. Det handlar ju inte om att det ska byggas. Utan efter den här utredningen så kommer väl nya beslut vad utredningen vill peka mot. Om det är nytt eller vad det kan bli. Så Centerpartiet yrkar bifall till den motionen. Mm. Tack Staffan. Då var det Torbjörn och sen Marcel. Varsågod Torbjörn. Och jag. Här också. Ja. Ja, vi yrkar jag avslag i kommunstyrelsen av den anledningen att vi ser att om man ska utreda det hela så får man inte utreda så enkelriktat så att man bara utreder nybyggnation utan renovering och utveckling av befintlig lokal och hur det kan göras i förhållande till nybyggnation. Och i och med att det är en motion som vi inte kan ändra på så yrkar vi avslag igen. Tack. Mm. Tack Torbjörn. Då var det Marcel och sen Per. Varsågod Marcel. Tack så mycket. Vi moderater säger ett helhetsgrepp. Och det saknas lite grann när man bara pratar om nybyggnation. Och helhetsgrepp, då menar vi att vi vill se en översyn av alla våra idrottsanläggningar. Vilket skick är de, vilket underhållsbehov finns det, hur vi kommer det att kosta framöver. Kopplat till vilken kapacitet behöver vi. Såklart, varje små kommun skulle jättegärna skryta med en fin hall- och konferensanläggning. Men det är inte prio ett i dessa tider kan jag tycka. Dessutom vill jag hellre inte konkurrera med näringslivet som också tillhandahåller konferensanläggning. Det var en sak. Sen argumentet att det är väldigt sliten. Ja, men om någonting är sliten ska man inte direkt utreda och bygga nytt. Man ska se till att det inte blir så sliten. Och kommunalrådet har haft 6 år på sig att se till att det inte blir så sliten som det är nu. Så det kan inte vara argumentet som han säger innan det blir för sent. Då borde man ha åtgärdat det mycket tidigare. Vi kan inte bygga nytt varje gång någonting är sliten. Dessutom
är det väl ingen mening att vi ska riva den gamla hallen heller, så det handlar om kapacitetsbehovet. Och då tycker jag inte att vi ska ta resurser nu att endast reda ut en ny sporthall. Vi behöver se, ta hand om den vi redan har. Och jag tror nog att även Socialdemokraterna inser att det vore klokt att ha den utredningen också. Vad har vi, vilket skick är det, hur bekostar underhållet framöver, vad har vi för kostnader framför oss? Och då, om det är så, då hade det varit klokt att dra tillbaks motionen som ändå lämnades in i en valrörelse tid som är inte jämförbart med den tid vi befinner oss i nu. Och sen har jag också, som precis som Carl, lite svårt att förstå liksom innebörden av tjänsteskrivelsen. Där tjänsteskrivelsen redan gör bedömningen, som det står, att detta bör utredas. Men är det inte vårt uppgift i fullmäktige att bedöma om någonting bör utredas eller inte? Det är därför vi sitter här ikväll. Det är inte liksom tjänsteskrivelsens, eller den som skriver tjänsteskrivelsens uppgift att berätta för oss vad som bör utredas. Det är vi som ska bestämma det, och de, om det är så viktigt att det bör utredas, så måste det finnas särskilda tuffa skäl för att göra det, och jag ser inte det i det här. Så att återigen, precis som i kommunstyrelsen, avslag på just motionen, och särskilt då trycka på vår mening att man ska ta ett helhetsgrepp om allt som vi redan äger idag, och det måste utredas ordentligt så att det inte förfaller ännu. Ja, tack Marcel. Då var du Per och sedan Marvin. Varsågod Per. Ja, att i detta läge startar en utredning om något som inte kan vara aktuellt på väldigt lång tid framåt med tanke på alla andra investeringar vi har just nu. Medborgarförslaget var ju förkastat därför att man inte ansåg att man hade pengar till det i det läget. Och det var viktigare investeringar, men ännu inte var pratat om äldreboende och sådana saker. Då hade ännu inte corona kommit, utan det kom ju senare. Och startsituationen just nu är ju att vi har betydligt större ekonomiska utmaningar idag än vad vi hade för ett år sedan egentligen. Nu vet vi att corona kommer många saker som man måste satsa på sen. Vårdpersonalen behöver ett helt annat underlag lönemässigt för att det ska funka i framtiden. Det inser vi nu faktiskt alla, det borde alla inse. Att då börja prata om att bygga sporthallar i det läget, det är ju väldigt konstigt när man inte kunde tänka sig det för ett år tidigare. När man inte kanske hade samma sikt som vi har idag. Och sen, även en utredning kostar ju pengar, om det ska vara en gedigen utredning. Vem ska göra den? Konsultfirma kanske. De jobbar faktiskt inte gratis. Så att det finns alla skäl att idag avslå den här motionen, som dessutom ser dåligt formulerat, så att den binder upp vad utredningen ska syssla med, och det är väldigt galet. Tack så mycket Per. Då går det Marvin. Varsågod. Tack ordförande för ordet. Ja, behovet av idrottsanläggningar är ju klart att det finns, och jag har från början positiv till motionen, men efter att lyssna på inläggen här så måste jag nog ändå säga det att man behöver ju också utreda behovet av renovering och titta på alternativet av befintlig anläggning först innan man utreder nytt. Så jag yrkar avslag på motionen som den ställt just nu. Ja, tack så mycket. Marvin, då har jag... Ja, Per? Ja, jag vill bara sammanfatta alltihopa med. Det handlar om valfläsk och ingenting annat. Men jag kan inte ta den här motionen seriöst som den är utformad. Tack så mycket Per. Det blir bra så.
Så, då har jag inte någon mer talare på listan, utan är vi då redo till beslut? Ja. Ja, och då har jag två förslag till beslut. Jag har kommunstyrelsens förslag att bifalla motionen. Och jag har, och det har även Ilko och Staffan yrkat. Och sen har jag då avslagsyrkande här ifrån Per, Karl, Torbjörn, Marcel och Margit. Så jag frågar fullmäktige om ni vill bifalla motionen. Ja, nej. Vill ni avslå den? Ja, ja. Jag finner att ni vill bifalla motionen. Votering. Votering begärd och ska genomföras. Och då ska vi se, då är det justeringsmännen, kvinnan, också som ska vara med och räkna här. Så att, ska vi se. Jag läser upp namnen. Ja just det, förlåt. Propositionsordningen är ju följande förstås. Ni som vill bifalla motionen röstar ja. Och ni som vill avslå motionen röstar nej. Är det klart? Ja för bifall, nej för avslag. Då börjar vi med Ilko. Varsågod. Ja. Ja. Karl Malgerud. Nej. Staffan Larsson. Ja. Eva-Lena Israelsson. Ja. Ann Oskarsson. Nej. Marcel van Löy. Nej. Nej. Jeanette Sandström. Ja. Thomas Sander. Ja. Per Lublin. Nej. Marvin Johansson. Nej. Cecilia Ahlström. Ja. Ja. Sara Kornholz. Ja. Eva Wahlgren. Ja. Joel Schäfer. Ja. Lena-Marie Wikström. Nej. Nina Andersson Junka. Ja. Torbjörn Johansson. Nej. Lars Ljung. Ja. Anders Nyholm. Nej. Annette Hemlin. Nej. Och Erik Arvidsson. Nej. Då ska vi se. Justeringsmännen, vad har ni för resultat hos er? Ja, jag fick Lena. Ihop det till 11 nej och 10 ja. Nej förlåt, nej, 11 ja och 10 nej. Det är ja. Det stämmer Staffan. Och Lena-Marie? Jag fick detsamma. Du fick detsamma, ja. Då har vi bifallit motionen med en röds övervikt. Skriftlig reservation. Skriftlig reservation, Moderaterna. Ja. Skriftlig reservation. Och Per Lundin. Skriftlig reservation fram till röven. Ja. Yeah. Då är det noterat. Har vi bifallit motionen. Så, då ska vi se. Då har vi ärende nummer 12 och då är det projektplan för ny översiktsplan. Och där är förslaget till beslut
att påbörja arbetet med ny kommunövergripande översiktsplan och att godkänna revidering av projektplan för arbetet med ny översiktsplan. Då är Ilko, varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag bara yrka bifall till kommunstyrelsens båda satserna, det vill säga påbörja arbete med ny kommunövergripande översiktsplan och godkänna revidering och projektplan för arbetet med översiktsplanen. Vi vet att nuvarande översiktsplan är från 2002 och vi har senast aktualiserat den 2018. Man är tvungen att aktualisera det i början av varje mandatperiod. Vi vet att vi har gjort 5 stycken fördjupade översiktsplaner. Om vi bara når ifrån, då är det Bissekrok, det är Lötter, det är Djupvik-Lofta, det är Borgmansköpingsvik och det är alla stora rör. Och de föparna ska naturligtvis utgöra fungerande planeringsunderlag för delar som omfattas av denna. Men för övriga delar av kommunen är det oerhört viktigt att den nya översiktsplanen tar höjden. Och det behovet är egentligen störst för det som ligger utanför föparna, fördjupade översiktsplanerna. Det är oerhört viktigt för att kunna möjliggöra utvecklingen på landsbygden. Det är stöd för förhandsbesked på landsbygden samt utveckling i byarna på landsbygden. Översiktsplan är långsiktig planeringsverktyg, om man säger så, den är vägledande. Och det är planering av långsiktig användning av mark- och vattenanvändning i Borgholms kommun. Oerhört viktigt att den är väl förankrad och resultat av bred medborgardialog, det vill säga dialog med våra medborgare, med näringslivet, med föreningar och andra intressenter och aktörer. Planen ska ge vägledning, som jag sagt tidigare, för beslut om hur mark- och vattenområden ska användas och hur den byggda miljö ska användas, utvecklas och bevaras. Och planen ska även ingå hur kommunen avser att tillgodose de redovisade riksintressena och följa gällande miljökvalitetsnormer, hur tillgodose det långsiktiga behovet av bostäder, samordna översiktsplanen med regionala och nationella mål och planer. Vi gjorde en workshop, jag tror det var hela kommunstyrelsen som involverade, som resulterade i en inriktning som beslutades av kommunstyrelsen november 2019. Och på den kom vi fram att Borgholms kommun är ett inkluderande samhälle där vi värdesätter våra unika förutsättningar och är stolta över den lilla kommunens fördelar. Attraktiva boendemiljöer, goda kommunikationer och stark besöks- och jordbruksnäring skapar växtkraft och ligger till grund för en robust och hållbar utveckling av kommunen. Och som sagt, den ligger som grund i det här arbetet. Vi har på grund av corona inte kunnat ha dialogmötena och den sena, hela processen är senare skjuten, om man säger så. Tanken är att första samråd kommer ske vår höst 2021, granskningen vår höst 2022 och antagande våren 2023. Och som sagt, framgångsfaktorerna för det här framtagandet av översiktsplan, det handlar mycket om extern, intern och politisk förankring. Och som sagt, det står även att översiktsplanen enligt nya plan- och bygglagen står att man ska ta hänsyn till tvärperspektiv, och det handlar om flera perspektiv. Det är jämställdhet, det är tillgänglighet, det är folkhälsa och integration. Som sagt, vi har en gammal översiktsplan som har aktualiserats 2018. Nu måste vi öka takten i den här processen, och projektledare, det borde ha gått till Leon Hansson som har hittills gjort fantastiskt bra jobb. Vi använder även våra dialogmöten på östra sidan som vi kommer förhoppningsvis fortsätta för att ge Leon också chans att berätta om pågående processen om framtagande av översiktsplan. Så ordförande, jag yrkar än en gång till bifall till båda attsatserna från kommunstyrelsen. Tack. Tackar. Då var det Sara och sedan Staffan och Karl. Varsågod Sara. Ja. Och Per också. Tack så mycket ordförande. Jag vill börja med att yrka bifall till projektplanen för
bygga och bo och leva i den kommunen vi har. Det här känns, ja, jag gillar tråkiga grejer helt enkelt. Jag gillar den här planen och är verkligen fram emot det arbetet som vi kommer göra tillsammans med medborgare och näringsliv i den här planen. Mm. Ja, tack så mycket Sara. Då var det Staffan, varsågod. Tack så mycket för ordförande. Jag tycker att det är bra att vi gör ett omtag till följd av pandemin som begränsar dialogen och förankringen så långt. En ny översiktsplan, det är ju liksom kommunens och politikens avsiktsförklaring hur vi ska använda våra fysiska resurser för att få till ett hållbart samhälle utifrån såväl miljö som sociala och ekonomiska aspekter. Det beskrivs väldigt väl i det här förslaget som vi har framför oss. Och här är kanske resan eller processen som jag tycker både Ilko och Sara har pratat om, med att engagera medborgare, näringsliv, tjänstepersoner och politiker, kanske viktigare än det slutdokumentet som vi får fram. Så från Centern så yrkar vi då bifall till kommunstyrelsens båda att-satser. Tack. Mm. Ja, tack Staffan. Då var det Carl. Varsågod. Idag är inte min dag när det gäller mikrofon. Moderaterna yrkar bifall till översiktsplanen. Det är väldigt, väldigt viktigt att vi orkar hålla tempo. Dialogen, vi har haft ett antal medborgardialoger. Det ligger i demokratiberedningar. Vi har haft beredningar. Vi gäller att hålla dialogen med medborgarna så att den här planen blir Borgholms. Bifall till beslutet. Mm. Tack så mycket Carl. Då var det Per Lundin. Varsågod. Ja, jag har ett par frågor som jag tycker vi måste lösa innan vi gör en ny översiktsplan. Och det är på tiden att vi får veta om det finns möjlighet att styra markanvändningen så att det attraktiva områden inte förvandlas till fritidshusutbyggelse där det heller kunde få förvandlas till permanentbebyggelse. Idag kan vi inte styra det. Om någon köper ett stycke en plättmark så kan det vara precis vem som helst som har möjlighet att köpa den där marken och kan bygga vad som helst som ryms inom vad översiktsplan och detaljplan kanske vi ska säga senare bestämmer. Och man kan inte bestämma idag att någon ska bo på en viss plats. Jag tyckte Carl Malmgren hade en bra motion där han föreslog att man ska styra upp hur kommunens bostadsfastigheter ska få användas. Det var jättebra. Det ska han ha en lov för. Jag har själv föreslagit liknande saker tidigare, men det har inte vunnit samma framgång. Så det är en bra sak. Men vi kan alltså inte som kommun idag bestämma hur mark, vilka som ska få använda marken och hur de ska använda det. De får bygga hus och de kan få se ut ungefär hur som helst, bara det faller inom vissa ramar. Och det, vi ser skräckexempel ut med våra kuster, flera bostadsområden tänkbara för permanent bebyggelse. Borgons Köpingsvikstrakten har fått en helt, framförallt Borgon, har fått en helt annan utveckling än man tänkt sig. Vi har Sandvik också, vi har Lofta och Djupvik och andra platser med massa konstigheter längs stränderna. Jag tycker det är viktigt att vi först får veta hur vi kan styra innan vi sätter igång och reda ut de här sakerna. Det här kostar ju oerhört mycket pengar. Flera, många personer ska vara invecklade i det hela. Och då kan vi bara säga att den marken, den kan vi utveckla med bostäder, men ingenting med bostäder. Vad för slags bostäder på något vis. Planen är till för att vi ska kunna styra utvecklingen, och vi kan inte det. Vi skulle heller ägna kraft åt att påverka statsmakterna att få styrinstrument, för det behöver vi. Och när vi har de styr
instrumenten, då kan vi, tycker jag, komma med en ny översiktsplan. I nuläget är det meningslöst att slänga pengar och krafter på det här som, när vi inte kan styra. Och jag yrkar avslag på att vi överhuvudtaget engagerar oss i en ny översiktsplan i dagsläget. Vi får hålla oss till den gamla än så länge. Den är på stora, det stora hela så är det en bra översiktsplan. Och det finns fortfarande små marksnuttar kvar nu, som kan möjligtvis användas. Jag vill att, samtidigt vill jag stå slag för att vi stryker de diskutabla planerna på exploatering av mark i Borg och Hake. Vi kan leva med den gamla översiktsplanen med små justeringar, dels som varit diskuterat i Borg och Hake, och dels så får vi ta bestämmelser för att man inte bygger nytt i låglänt mark där havsnivån kan stiga. Tack Per. Då var det Marcel och sen Ilko. Varsågod Marcel. Ja, ordet meningslöst förekom flera gånger i föregående talares inlägg. Jag tycker att det är rätt meningslöst att börja diskutera innehållet i detaljplanen här, eller huruvida Sveriges lager ger oss möjlighet att styra en sak eller en annan sak. Det vi ska besluta om idag är att påbörja detta arbete. Det är inget mer, inget mindre. Så bifall och hoppas att vi kan snart avsluta den här diskussionen. För det är inte det det handlar om idag. Tack. Ja, replik här. Varsågod. Jag blev beskylld för att jag gav meningslöshet. Använde ordet meningslös flera gånger. Men det är ju meningslöst att slänga pengar på dyra processer som inte kan leda till det man egentligen önskar. Däremot är det meningsfullt, tycker jag, om kommunstyrelsen tar egna initiativ och påverkar statsmakterna. Det är gärna i samråd med andra kommuner som sitter i samma situation som vi gör. Med attraktiv fritidsmark och sånt. Vi skulle kunna samarbeta och påverka lagstiftningen. Och i de stora partierna som ju en del av er tillhör, Ilko till exempel, så går det väl att stöta på uppåt att man vill ha lagändring på det här området. Så vi har möjlighet att styra utvecklingen. Sen är det meningsfullt att börja arbeta med en ny översiktsplan, men tills vidare kan vi spara oss från de utgifterna. Tack Per, då var det Ilko och sen Lars. Varsågod Ilko. Tack så mycket ordförande. Jag börjar bara att försöka vara pedagogisk, om man säger så. Översiktsplan är högst uppe. Det är vägledande. Det är inget bindande. Det garanterar inga byggrätter. Man gör med en pensel grova drag. Sen kommer detaljplanen. Vi har till och med en länk emellan fördjupade översiktsplanen som du tar upp det. I den föten för barn och köpningsrik har vi påpekat vissa, eller pekat ut vissa områden som är möjliga. Den är också vägledande. Sen kommer, precis som man själv säger, efter det kommer detaljplanen. När någon begär detaljplan, då prövas det på riktigt byggrätter, om man säger så. Och sen bygglov ger dig riktigt byggrätt att bygga. Men om du har lyssnat inlägget, det står att man ska, riksintressena måste skyddas också. Vi måste titta också att säkerställa bostadsförsörjningen. Och att bygderna, står det också, att de ska utvecklas. Det ska bevaras också, det som ska bevaras. Så egentligen är översiktsplanen, det skyddar riksintressena också. Det är inte bara att det ger byggrätter, det ger inte egentligen byggrätter, utan det är grova penseldrag. Så det är olika saker, vi, olika nivåer vi pratar om. Jag yrkar bifall till att påbörja arbete och jag yrkar bifall att godkänna reviderad projektplan. Och diskussionerna utifrån översiktsplanen, vi har några fläppar. Sen kommer detaljplanerna, sen kommer bygglovsärenden eller förhandsbesked eller vad det blir det. Men som sagt, riksintressena regleras i översiktsplanen. Tack för ordet. Då var det Lars och sen Per.
Ja, jag ska väl börja med att yrka bifall till förslaget. Vi kan väl konstatera att den diskussionen känns lite överflödig. Dels så är det ju så att kommunen ska göra en översiktsplan och att den ska revideras med vissa mellanrum. Och det blir ju också väldigt besynligt när man börjar föra in aspekter att en enskild kommun ska ifrågasätta det privata ägandet. Det är till att göra diskussionen väldigt stor och strida mot alla principer i detta land och i Europa överhuvudtaget. Det känns ju något besynligt. Men jag yrkar bifall. Mm. Ja, tack Lars. Då var det Per. Varsågod. Jag återkommer det här med det som Ilpe faktiskt nämnde själv. Att, ja, Per, din mix råkar stängas av och misstag. Ja, så. Nu är den på. Ja. Första. Mm. Jo, det som Ilpe sa tidigare här nu, att översiktsplanen är till för att trygga bostadsförsörjningen, det är ju en av sakerna och det är en viktig sak. Och de andra sakerna också nämnde en viktig sak, men just för att kunna trygga bostadsförsörjningen, då måste man ju se till att staten har vissa grundläggande regler som vi kan använda oss av för att det, när vi ordnar ett område för att trygga bostadsförsörjningen, så ska det inte få förvandlas till fritidshusområden som det har blivit många gånger. Utan här väntar vi på, tycker jag, väldigt många på att vi får statliga regler som styr upp hur mark som är avsedd för för att trygga bostadsförsörjning ska användas för permanent boende. Och skulle vi inte få slå slag för det, så är vi inte fasen av den kommunala självbestämmande rätten i värld. Mm. Det är konstigt. Ja. Tack så mycket Per. Då har jag inte någon mer talare på listan, så är vi då redo för beslut. Ja. Och då har jag bifallsyrkande och jag har avslagsyrkande. Och då frågar jag fullmäktige om ni vill bifalla kommunstyrelsens förslag. Ja. Ja. Nej. Vill ni avslå förslaget? Ja. Jag finner att ni vill bifalla kommunstyrelsens votering. Förslag. Votering. Ja, votering begärd och ska genomföras, och då blir propositionsordningen följande. Att om du vill bifalla förslaget, så röstar du ja. Vill du avslå, så röstar du nej. Är det klart? Och då frågar vi Ilko Tjorkovic. Ja, bifall till kommunstyrelsens förslag. Ja. Carl Malmgerud. Ja. Staffan Larsson. Ja. Eva-Lena Israelsson. Ja. Ann Oskarsson. Ja. Marcel van Löyn. Ja. Jeanette, nu ska vi se här, nu gjorde jag fel. Så ska det vara. Jeanette Sandström. Ja. Thomas Sander. Ja. Per Lublin. Nej. Marvin Johansson. Ja. Cecilia Ahlström. Ja. Sara Kono-Holz. Ja. Eva Wahlgren. Ja. Joel Schäfer. Ja. Lena Marie Wikström. Ja. Nina Andersson Junka. Ja. Tobias Johansson. Ja. Lars Ljung. Ja. Anders Nyholm. Ja. Annette Hemlin. Ja. Och Erik Arvidsson.
får vi se vad har justeringsmännen för resultat. Vi ska se om vi kan få det rätt den här gången. På min lista nu så har jag 20 stycken som har röstat ja. Och jag har en som har röstat nej. Ja. Lena-Marie, har du samma? Jag har 20 ja och ett nej. Ja. Då har vi likadant här. Så då har vi bifallit kommunstyrelsens förslag. Skrivs i reservationen så vill jag en protokollsanteckning även i det här ärendet. Ja. Det kan du få här. Då ska vi se. Då har vi ärende nummer 13 och då är det beslut om revidering av integritetspolicy. Och där är förslaget till beslut att anta bifogad revidering av integritetspolicy antagen av fullmäktige 2018-08-20 paragraf 170. Och då har jag Per, varsågod. Vad talar om att jag inte deltar i det här ärendet? Nej, då noterar vi det Per, att du inte deltar. Jag har inte någon annan talare på listan, är du redo för beslut? Ja, bra. Och kan vi då bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Ja. Då har vi gjort det. Och sen har vi ärende nummer 14 och det är taxa för sotning och brandskyddskontroll 2021. Och då har jag inte någon talare på listan. Är vi du? Per? Ja, varsågod Per. Ja, jag bara talar om att inte deltar i det här. Nej, då noterar vi det Per. Ilko. Ilko, varsågod. Tack så mycket ordförande. Jag vill bara förtydliga beslut ifrån kommunstyrelsen. Det finns en brytpunktdatum när det gäller det här procentsatsen. Det ska vara från första mars 2021 om jag minns rätt. Så det är bra att det framgår av beslutet. Det är olika procentsatserna. Så ja. Det ska läggas till att det gäller från och med 1 mars 2021. Ja. Så då har jag inte någon mer talare på listan. Och då är ju då förslaget till beslut här att anta taxa för sotning, rengöring, Borgholms kommun 2021. Och att anta taxa för brandskyddskontroll 2021. Och att detta då gäller från och med 1 mars 2021. Är det rätt uppfattat? Ja. Kan vi bifalla detta förslaget då? Ja. Ja. Så, det var dagens lista. Och då vill jag tacka för kvällens övning här. Och att ni får ha det så bra i dessa tider. Så om inte annat så hörs vi om en månad. Gratulerar alla som är hemma och släcker ut i regnet. Tack. Ja. Hej då. Avsluta mötet.